God morgon. Nu är det dags att dammsuga lite där i husvagnen. Snart är det dags att sova här första gången. Det ska bli jättemysigt. Och som ni ser så är snön nästan borta. Så typiskt, för snart är det julafton. Men den kanske hinner komma tillbaka. Om inte annat så är det ju sån här småhögar här. Man får vara nöjd med det lilla. Så, nu har jag dammsugat och såna grejer. Det var behövligt. För vi har ju gått in och ut här i husvagnen och det är lite grusigt för vi står ju i en paddock just nu med husvagnen. Sen har jag ju även skruvat upp de här. Vad heter det? Gardinstängerna. Hej barnen! Hej! Vad har vi fått i våran husvagn nu då? En TV! Yes! Jag hittade en TV på Facebook Marketplace. Perfekt till våran husvagn. Det enda som vi ska fixa är ett väggfäste istället. Och det är en TV med DVD i. Så vi kommer kunna titta på lite filmer. För det har jag massor efter våran husvagnsvistelse när jag var liten. Perfekt. Ja, tanken är då i alla fall att vi ska sova här 23 till 24. Så vi kommer vakna upp här på julaftonsmorgon. Så mysigt. Då får vi äta lunch här inne. Äta lunch här inne? Ja. Ah, det tror jag inte. Äta man. Ja, vi ska sova här inne i alla fall, Felicia. Ja, det är första gången. Och efter husvagnen är klar, då ska vi åka med den. Testa åka med den om det funkar. Ja, fast husvagnen har ju inga vinterdäck. Så Nej. Vi får inte köra iväg med den just nu. Nej. Titta, plåster! Så nu är då tanken att sätta upp rullgardiner. Ja. Där har jag inte än, så... Jag kommer ta kola. Vi får se hur jag gör. Och här är ju gardinerna som jag ska se om. Ja. Så jag ska mäta hur långa gardinerna ska vara. Vi måste testa TV:n också någon gång. Ja, någon gång får vi göra det. Ja, kanske idag. Kanske inte idag. Jo. Vi har ingen DVD med oss och jag tror inte antenn, eller jag vet inte hur det funkar med antenn. Det får vi nästan googla oss fram. Vi använder ju inte sånt längre. Ja, man använder ju inte antenn längre, men det ska ju gå till TV:n. Och den ska ju gå på 12 volts också, tror jag. För det är den är till husvagn även. Idag kanske. Sådan märker man. Perfekt. Jag ska ju sova här, Liam. Vi får se om pappa vill sova med. Ja, så man kan sova. Ja. Yeah. De förstår fortfarande inte hur det ska gå till att sova. Jag här. Vet i alla fall. Jag vet. De tror att man ska sova så där. Jag vet. Sötnos. Man sover så här. Men här kommer mamma sova. Ja. Så mamma kan kolla på TV mitt i natten. Ja, jag kommer ju nog inte hinna sätta upp den där innan. Jo, faktiskt. Det kommer du. Nej, vi har inget väggfäste till TV:n. Okej, ska vi hämta väggfäste? Men det är inte bara hämta, Lia. Vi måste köpa. Men vi har hemma. Ja, men vi har inte råd att lägga pengar på det just nu. Vet, det är massa utgifter till julen nu. Så vi väntar. Jag tror jag vet hur TV:n kan få plats. Mm-hmm. Den kan få plats här i mitten. På bordet. Men vart ska jag sova då? Här. Jag får nog väldigt ont i ryggen om jag ska bara sova där. Och där. Mm. Och där. Mm. Och där. Vi får se. Och där. Morfar, han ska sova på golvet. Mormor och morfar får sova inne hos dig. Men Chico kan sova här också. Mamma, han kan sova i min säng. Men vad ska du sova då? Jag kan sova i min säng med Chico. Men morfar då? Morfar ska sova i hans säng. Jaha, jag tyckte du sa att morfar skulle sova i din säng. Han skojar bara. Ja, han skojar bara. Och jag har pratat dig. Ja, jag ser vad vackert du har gjort med dina klistermärken. Vill ha det? Nu går vi i skolan.
Oj vad lång sladd. Den är ju lite sned. Jag försöker göra någon upphängningsvariant av det här. Jag har ju en liten bit kvar av snöret så länge. Så länge kan man kanske ha den så här. Så länge kan man ju göra någon finare variant sen. Men den sitter uppe i alla fall. Alltså wow. Det får man ju lösa på något snyggare sätt. Eller om det finns att man kan kapa den eller någonting sånt. Men titta. Ändå man ser hur det kommer bli. Det här var min snyggaste uppfinning någonsin. Mamma, jag borde spela det här. Jag såg på någon Instagram. Jag ska kolla om jag hittar bilden här. Så kan jag lägga in den här i så fall. Att de hade tagit snöre hela vägen här. För att få en finare. Vad heter det? Sladd. Så det kanske man kan göra på något fint sätt. Bråk. Lägg inte i de här. Så nu i veckan då som börjar, alltså julaftonsveckan, då får jag helt enkelt komma hit och fixa. Så att det blir mysigt. Och ni får hänga med om ni vill. Hejdå så länge. Hejdå så länge. Nej, Felicia, vad gör du först av alla? Äter du vår husvagn? Mm. Nej, det är sant. Ja. Hur känns det då? Ja. Perfekt bord för det här, va? Mm. Nu är jag och Felicia här i husvagnen och grejer. Vi har precis bäddat sängarna i barnens rum. Och bäddat ner den här. Alltså, våran säng. Och då upptäcker vi att bordet är för litet för husvagnen. För jag har ju gjort bordet mindre. Och den, vill liksom inte, den ligger ju inte på själva sittdelen längre. Så vi ska försöka gå och leta efter en regel. Som är 6 cm bred. Och vi ser om pappa har det någonstans. För jag tänker att man kan lägga det under bordet när man ska sova. Sådär ja, alla sätt är bra ut här de dåliga sig. Så himla snyggt! Det var nog den bästa lösningen. Så länge, som sagt. Samma som där, så länge. Och julgran fick komma till plats också. Vi ska ju fira den 23 här, så vakna upp på julafton. Så det är klart att vi ska ha en julgran. Och så julstrumporna fick komma med. Men det blir jättemysigt. Lite små fix som ska upp på väggarna innan också. Även här. Lite små fix upp här. Så blev det nu när det är mamma! Vad är de här? Vi ska ju fira julafton här och då vill väl förhoppningsvis jultomten hitta ju hit, eller hur? Mamma, den måste hänga där. Häng den där då. Titta, då hittar jultomten en här så. Mm. Titta. Det var väl bra. Det är älgar. Renar. Nej, det är älgar. Men det är ju Rudolf med röda mulen. Nej.
Nej. Älgen. Okej då. Nej, tomten. Älgen med röda mulen. Nej. Nej. Älgen. Ja. Ja, men så här mysigt blev det i alla fall. Nedbäddat. Perfekt. Nu har vi bara ett täcke. För jag ska sova här ensam med barnen på efter uppesittarkvällen. Men det blev väl jättekäckt. Är det mysigt eller? Ja, jag kommer sova här en hel vecka. En hel vecka? Jaha. Husvagnen är redo för att sova imorgon. Ja, den är redo för att sova imorgon. Nej. Har du kollat din säng då? Va? Har du kollat din säng då? Nej. Den är också redo för att sova imorgon. Va? Ja. Hallå. Jag håller på att pyssla lite. Jag har köpt massa julgranskulor som ser ut så här. I olika mönster. Små hjärtan och stjärnor. Och så hade jag jutesnöre hemma. Och då tänkte jag att ja, men det hade varit fint att gjort en liten gelang och hängt här i husvagnen. Får vi se om den kommer sitta året om eller bara på julen. Så än så länge har jag gjort 3 stycken. Jag tror att jag kom på att den ska hänga här istället. Som att vi inte har några gardiner än då, så passar det ju perfekt här. Eller hur? Ja. Ja, det funkar det. Ja. Man duckade i huvudet annars i flisiga säng. Mm. Det blir bra. Det ska hänga istället. Det blir bra. Mm. Mm. Ja, jag är för lat för att gå in. Så jag försöker klippa här inne så att vi inte ultimata, men visst. Jag kan fixa det också, men det slutar väl med att jag går in ändå. Oh my god, äntligen klar. Det var lite bökigt, men det gick bra. Jag har liksom satt sängen så att det inte finns något fönster att fästa egentligen, så jag fick fästa det direkt i sängen istället. Men det blev ju superbra. Nu håller jag på att göra hyllor till barnens rum. Jag fick ju upp en av fem persienner. Så det är alltid något. Ja. Oj. Åh, vad gör man inte för sina barn att de ska ha det mysigt sig? Åh. Här uppe ska jag sätta en hylla, hade jag tänkt. Så att han kan lägga sina små grejer och ha kanske någon liten nattlampa eller någonting här. Så här blev det alltså. Det blev ju faktiskt väldigt bra. Där kommer han inte slå i huvudet eller någonting sånt, utan där har han sin lilla, ja, vad han nu vill ha. Sen så har han ju den också. Den här blomman ska ju inte ligga där. Jag bara har lagt den där så länge. Men där har han ju en liten förvaringskorg också. Som är hans. Som han kan ha sina grejer i. Men jag tänkte längst ner där också. På väggen. Att jag ska hänga någon slags sån här
tygkorg.